Ah, hello, Gordon Freeman. It's good to see you. Nej, nej, nej! Där har du fel. Där har du fel. Fan vad bra det var för mig idag, alltså. Jag är helt jävligt duktig. Jag gillar att det var en virussymbol när det var radioaktivitet. Nu jävlar ska det här göras på rätt sätt. Men alltså, kan du... Vad fan? Okej, ta det lugnt David. Du klarar det här. Sådär ja. Det är så man ska lösa det. Du tar död, är du snäll. Tack så mycket. Nej men tjena, kan du vara så snäll och dö? Det skulle vara jättetrevligt. De har radio. Hallå, hallå. Jag vill ha pizza. Ja, kom igen då. Nej, de levererar inte hit. Det var ju synd. Fick lite ammunition till min revolver. Gamla Bettan som hon heter. Ja. Ni får gärna komma hit om ni vill. Hallå. Jag föredrar att smyga. Då kan de inte se en. Lika bra. Nej men oj då. Det är läskigt. Nej! Satan! Nej! Satan! Nej! Satan! Nej! De är ju fan överallt. Kom igen då. Aj. Kom hit om du var... Men! Okej, jag gjorde det där fel. Varför det ska jag begå självmord? Boom. Okej, den här gången ska jag göra detta rätt. Kom an, du onde man. Hehe. Helt meningslöst, men ack så roligt. Ah! Nej! Okej, skit i det. Jag bara gör så här. Sådär. Sådär. F6. Ah! Fan. Många med. Satan. Skulle uppskatta lite hälsa. F6, F6, F6. Sådär ja. Sluta upp med det där. Aj, aj, aj. Men alltså.
helvete. Jobbig du ska vara. Din satfläsk! Dö! Aj! Är det någon mer som känner för att bråka? Jaha. Fan! Sluta! God! Aj! Vet jag fan inte ens vem som skjuter. Bra det går för mig. Okej, det är dags att paja lådor. Kom igen, hälsa. Ja, men du. Vad svårt det blir helt plötsligt. Helvete. Kanske bara jag som är dålig, men ändå. Nej, men vet du vad? Så kan man ju inte göra. Nej! Helvetes fiende soldater! Och utomjordingar. Fan! Jobbiga ni ska vara. Oj då. Nej, men tjena. Vad har du varit hela mitt liv? Ja. Paja lådor på löpande band. Ta droger på löpande band. Det är vad jag gör med min hand. Sådär ja. Paja lådor, det gillar jag. Paja lådor varenda dag. Sådär ja. Nu verkar jag ha rensat huset. Trevligt. Nej, här fanns det lite lådor också. Vad är det? Jag kan ladda om mina vapen också. Så jag kan byta enkelt. Okej. Nähä. Men du, ner med dig. Jävla. Okej.
F6. Och nu bär det av. Nej, jo det är det. Här nere var det bara grisar. Grisar är inte så farliga, de är rätt rädda av sig. Så man kan typ slakta dem rätt enkelt. Jag är bara lite orolig att det ska komma soldater. Åh nej. Åh nej, vad är det här nu då? F6. Ah! Jävlar. Fläktar, så att säga. Okej, det ser rätt farligt ut. Jag tror inte riktigt jag vågar gå dit riktigt än. Ja, vad finns här nere? Det är maskade i vattnet. The fuck? Fan är ni här? Det där var en zombie. Okej, vi gör så här. Hej då.